Jag har tagit oss in i Sydkorea. Vi välkomnas av en fin soluppgång. Den är 7:20 lokal tid. Det är inte jättevarmt. Bra. Eiffeltornet. Lite färggladare. Paris. Här uppe står det militär. Vad var det du sa om det här stället? Det var lite grått och trist. Kalkunade på våren. Har du hört det förut? Men det höll du med om. Ja, Ja. det är inte så mycket. Nej, och inga löv överhuvudtaget. Inte ens knoppar på träden. Alltså. Det är väldigt brunt, inte grått, brunt och trist. Det var en stor färgklick. Ska vi se om vi tar oss igenom labyrinten. Här är lite blommor i alla fall. Vi tog oss ut. Helskinnade. Vi gick fel 2 gånger bara. Det är jobbigt att vara på resa. Ja. Det är stora fiskar. Nu har vi fått vårt rum. En liten hall. Man tar av sig skorna. Och så har vi ett stort rum. På 9:e våningen. Utsikt ut. Och ett stort badrum. Med badkar. Dusch. Och eget rum till toan. Här ska du nog gå och bo. Ja, hoppas det. Bara det inte är massa ljud. Så det är sånt som stör. Men annars är det. Det var väl sängen som har sjunkit ner. Ja. Så den inte är för hård. Nu är vi nere i hamnen i Busan. Park och letar geocacher. Cachen var en telefon. En Samsung. Så var pappret inuti. Det var en annorlunda behållare. Det har sett förut. Vad sitter du och ser på då? Det var du som ville se på The Story for Bedtime. Goldilocks and the Three Bears heter den. Ja. Det är på engelska. Och vad heter den på svenska? Guldklockor och de Ja. tre björnarna. Det är inte riktigt badväder. Nej, inte när man har fleecetröja och jacka på sig. Nästan så får jag sätta på mig pannband och vantar. Men det är en fin strand i alla fall.
Rambyggt så man kan leka Titanic. Det är lite för varmt för isberg. Det här är en båt som har gått på grund, eller 2 båtar, 3. Fiskmåsar överallt. Nu ska vi åka gondol och vi fick en varsin klubba. Vi flyger. 2년 반 전에 탔었어. Velociraptorer som attackerar en iguanodon. En brachiosaurus. Nu hamnar vi i skogen av Namnpark. Och där nere ser man havet lite smått. Japanska havet där då. Det borde väl vara det. Där nere var vi igår vid de tornen. Och idag åkte vi från det där höga tornet. Nu blir det fikapaus. Ska du gymma lite nu? Nej, det var. Det gjorde ont i ryggraden. Så kollar du tillbaka. Hopp, hopp, hopp. Ska vi äta korv på pinne? Friterad korv. Med mozzarella i. Du hade också det, va? Ja. Fäll ner bygeln. Vill du med och åka gondol? Får jag plats? Vart går den här gondolen då? Ja, vi är ju uppe i bergen. För bergtrån. Den gamla modellen. Och nya modellen. Ja, den här var lite skönare. Ja. Vet du om det är sådana här som är uppvärmda sitsar på igen. Det är inte det nu, men de riktiga. OS som vanligt på kvällen. Och nu blir det koreanska varianten av en semla. Med jordgubbar. Lite grädde och bröd. Jag antar att det inte är något mer i. Får vi se. Efter en nudelmiddag. Nu är vi väl i några gamla kvarter. Det stod en skylt, Storywall, och vi gick dit. Men det är de sista timmarna i Busan. Vart åker vi sen? Någon annanstans. 30 minuter med tåg var det, va? Ja. Norr om. Mot Seoul, men inte till Seoul. Får se vart vi hamnar. Men här var det fin trappa. Ja. Sa hon att det var hiss till tornet. Kanske tyckte det var en annan dag. Var det hon menar? Nej, jag tror det är man kan åka hiss eller typ linbana över trapporna. Ja, den här röda. Ja. Gammal. Men vi går väl i trappor.
med väskorna. Måste träna. Eller hur, Ellen? Det gick en massa trappor igår så fick ont i knäna. Det blir väl lite bättre idag. Nu ska vi gå i trappor. Hur många var det? 168 Och en halva. och en halv. Fick ta av jackorna direkt. Det är varmt. Hittills 55 steg. Här kommer hissen. Vi tog oss upp. Ja. Man ska ju ta oss ner också. Där är parken som vi gick i. Och så är stationen. Nej, andra dagen. Ja. Ska åka tåg ifrån snart. Nu har vi tagit oss till Gwangju. Vi checkade in tidigt på hotellet. 2 timmar, nästan 2 timmar före tid. Så det var jätteskönt. Nu ska vi ut och utforska. Eller vi är ute och utforskar Stan. Och väldigt många gravar. Det var huvudstad i gamla Silla kungadömet. Någonting Så det är väl mycket historiskt. historiskt här. Detta träd planterades av Sveriges konung Karl den 16 Gustav den 17 november 1994. Många svenskar som har varit här. Och det här att svenska kungar har varit här och gjort saker, det visste vi inte om innan vi kom. Det var ju precis nu när vi läste skyltarna. Som vi fick reda på det. Men det är höga kullar. Det känns högre än de svenska gravkullarna. Här är vad vi fann inne i graven. Delar och saker. De är gjorda av björknäver. Där inne var vi. I en timme. Men vi var nog de som var där längst, tror jag. Vi läste allt. Såg på några filmer som var. Det var intressant. Se vad de hittade i. När var det 1974 de gjorde utgrävning i den här graven. Och det var bara ett prov innan de skulle göra på den största. Det riktiga. Så det var De hittar jättemycket saker. Det var Asiens äldsta observatorium. De tror att det är ett observatorium som används till det. Det kan vara världens äldsta också. Ja. Lite oklart. Ja. Det är inte mycket kvar av det här trädet. Vi var inte sugna på koreanskt eller japanskt, så det blev mexikanskt. Se. Detta är en, vad var det där? Mexikansk skål. Skål var det. En bowl. Jag hade kycklingtacos.
barnstil med det starka på sidan. Här har vi bott i natt. Fick varsin säng. Ett stort rum. För hur mycket var det? Typ 350 kronor med frukost. Så utsikt ner över gatan. Det är en fin dag idag. Inte var det så jättemycket folk där vi har varit heller, så det är ganska skönt. Var det Culture Village? Ja, massa gamla hus. Det var en rik familj som bodde här. För länge sedan. 1770 tror jag. Ett dygn ungefär i Gwangju. Heter det väl? Nu ska vi vidare mot Seoul. Buss i 3,5 timmar. Riktiga lyxstolar. Fotstöd. Man kan ner, falla upp. Ryggstödet går långt ner. Där visar vi nu för vi har man gick det blir skönt. Nu ska jag sova ett tag. Jag känner mig inte riktigt pigg. Feber och förkyld. Så, ses i sol. En katt här. Hej! Hur låter du? Jag har fått förkylning i halsen. Ja, i hela kroppen tror jag. Ja. Satt sig i halsen. Nu är vi ute och går i trappor igen. Jag ska köra helt slut på henne. Nu var det massa snö kvar. Här var jag och gick för 2,5 år sedan. Men det var ganska mycket varmare då. Och fuktigare. Vi såg en lång kö så vi köper inga biljetter för att gå in. De marscherar med flaggor på vägen. Skriker någonting, vi förstår ingenting. Dansa. Nu var det massa böcker
Klockan är 10:12. Vi har inte lämnat rummet än. Men vi har bokat flyg till Thailand och så hem. Hur går det för dig? Med Kroppen? kroppen. Ja, men den är bättre. Inte så mycket halsont längre. Men mer hosta. Och tror jag haft feber. Ganska mycket feber i natt. Och varit svettig. Det går åt rätt håll. Så nu ska vi gå och äta frukost. Lunch. Klockan är efter 6. Vi beger oss ut för första gången idag. Middag. Men de varnar ju för någon föroreningar idag också. Så vi har hållit oss säkra. Ja. Kan vara det skönt. Inte behöva gå in någonting. Lite hostigt då. Men som sagt, bättringsvägen i alla fall. Vi vet inte vad hälften av sakerna vi äter är för något. Men köttet är gott. Nu har du fått prova riktig koreansk barbecue. Ja. Hur var det? Ja, köttet var gott. Sen var det ju mycket mystiskt som vi inte visste vad det var till. Så ja, det var gott. Mätt är jag i alla fall. Det var väldigt högljutt. Ja, det är skönt att komma ut därifrån. Ja, det var en rolig buss. Vi är helt ensamma. Nu får jag säga igen. Vi är lite högt upp. Det är det linbanan vi tänkte ta upp, men den är stängd för underhåll. Stängdes igår. Så vi fick ta bussen upp. Och så skulle vi gå och se på vaktavlösning idag, hade vi tänkt. Vid slott. Vid palatset. Det var stängt idag. Det var något mer. Ja, vi skulle ju till Jämsäta, Ja, just det. Men det Det var igår. men det var stängt. Ja, så vi har haft lite otur. Men det här var öppet i alla fall. Vi behövde göra av med lite pengar innan vi flyger ut från Sydkorea. Då kollar vi på utsikten. De har Köpenhamn och Helsingfors, men inte Stockholm eller Oslo. Våran lunch. Amerikansk kanelbulle och varm choklad. Du får visa kanelbullen du har i knät också. Bra mot nya äventyr. Till värmen igen. Ses i Singapore.